Hej och välkommen till min kanal Kristina B. Det är jag som är Kristina och jag arbetar som näringsterapeut. Och idag ska jag berätta mer om kalcium, denna viktiga mineral som våra kroppar behöver. Jag ska berätta om 5 tecken som kan signalera att du har kalciumbrist. 6 saker som minskar ditt upptag av kalcium som också kan ha stor betydelse. Och avslutningsvis en sak som alla bör veta. Så vi börjar med 5 tecken på kalciumbrist. Hur din kropp signalerar att det är någonting som är i obalans i din kropp, så kan det vara genom muskelkramper, sendrag. Speciellt om det är på nätterna, det är då kroppen behöver mineraler. Man kan få fruktansvärda kramper i benen, men det kan också komma på andra ställen i kroppen. Det kan ryckningar i ögonlocken. Så olika sorters muskelkramper kan bero på kalciumbrist, men kom ihåg, det kan också signalera brist på många andra mineraler. Så det är första tecknet. Kroppen säger, jag behöver mer mineraler, och det kan vara just kalcium som du lider brist på. Också om du får sköra tänder, en skör benstomme, sköra naglar eller att håret inte har en bra kvalitet. Det kan vara ett tecken på kalciumbrist. Nummer 3. Hjärtproblem. Det är nämligen så att kalcium behövs för att alla muskler ska kunna jobba ordentligt, kunna dra ihop sig för att kunna spänna sig. Vi behöver kalcium för all sorts aktivitet och rörelse. Sen är det magnesium som också behövs i balans med kalcium, som gör att sen muskeln kan slappna av. En viktig muskel i våran kropp, den kanske allra viktigaste, är väl just vårat hjärta. Och för att den ska kunna pumpa, dra ihop sig, spänna sig, slappna av, så behöver vi kalcium förstås. I balans med magnesium, jag kommer till det lite mer senare också. Men så har vi brist på kalcium, kan det leda till alla olika sorters hjärtproblem, men framförallt att vi får oregelbundna hjärtslag, arytmi, eller högt blodtryck eller andra hjärtproblem. Vi kan också lida av sömnsvårigheter, och det kan vara ett tecken på att du har för lite mineraler, och att det kan vara ett tecken på kalciumbrist. För inte bara behöver vi kalcium för, även om det behövs både för att spänna musklerna, så behövs det också för att kunna slappna av tillsammans med magnesium. Men sömnsvårigheter kan också bero på att du har för lite melatonin, och vi behöver tillräckligt med kalcium för att kroppen ska kunna producera melatonin, som är en viktig substans som vi behöver för att komma ner i djupsömn. Sömnsvårigheter där det handlar om mer att vakna upp för tidigt på morgonen och inte kunna somna om, kan vara just ett tecken på kalciumbrist. Och också allmän trötthet, ofta i kombination med yrsel, svaghet, hjärndimma, kan vara ett tecken på att du har för lite kalcium. Men sen kan man också titta på, vad är 6 saker som minskar ditt upptag av kalcium? Och det är som jag nu redan nämnt, att vi behöver kalcium i balans med magnesium. De jobbar tillsammans, de behövs hela tiden båda två för att vi ska kunna spänna muskler, kunna slappna av, och de samarbetar och gör ett gott jobb tillsammans. Så det är också så, har du för lite magnesium kan inte du ta upp tillräckligt kalcium. Så att ibland kan det också vara att man har för mycket kalcium, men det kommer inte ut till benstommen, till alla ställen där det behövs, för att du har för lite magnesium. Så alltid bäst att de här två får jobba i balans. Samma sak med vitamin D3 vet vi behövs för att kroppen ska kunna tillgodogöra sig det kalcium som du får i dig. Om du har för lite magsyra är det också svårt att ta upp tillräckligt mycket med kalcium. Du kanske får tillräckligt mycket med kalcium i maten, men det är magsyra som bryter ner det och gör det i en sån form att din kropp kan ta upp det. Så det är också viktigt att ha tillräckligt magsyra, som också är förstås jätteviktigt för matsmältningen generellt och för att döda virus och bakterier. Så vi behöver tillräckligt med magsyra. När vi stressar så är det stor risk att vi får för lite magsyra. Så det kan också ha hormonella orsaker om vi har brist på kalcium. För den jobbar också tillsammans med hormoner i kroppen. Så har vi för lite östrogen, så har vi också svårare att tillgodogöra oss det kalcium vi får i oss.
Och andra saker som kan dränera och stoppa ditt upptag av kalcium är om du dricker stora mängder kaffe eller kolsyrade läskedrycker, framförallt koladrycker som innehåller för mycket fosfor. Och fosfor i för stora mängder kan blockera upptaget av kalcium. Men även socker och alkohol är sånt som kan minska ditt upptag av just kalcium. Sen är det också flera olika mediciner som minskar upptaget av just kalcium, men framförallt omeprazol som vi tar just för att minska magsyrorna. Och som jag sa tidigare, får vi då för lite magsyra, det stör hela matsmältningen och det minskar ditt upptag av kalcium. Och det här är lite kontroversiellt, de flesta idag tror ju fortfarande att vi får i oss kalcium via mjölk. Och det är sant, mjölk innehåller mycket kalcium, men det är helt fel balans med de övriga mineraler. Så det är mer troligt att du får kalciumbrist om du dricker för mycket mjölk än tvärtom. Det är nämligen så att du har helt fel proportioner tillsammans med magnesium. Det är för lite magnesium i mjölk, vilket gör att du inte kan tillgodogöra den kalcium som finns i mjölken. Och det är också fel proportion till fosfor. Så mjölk är inte det bästa sättet att få kalcium i en balanserad, lättupptaglig form. Då är det bättre med frön och nötter, bönor och gröna grönsaker. Så det är också, om man tittar på de länder som har den största mjölkkonsumtionen, så är det också ofta i de länderna som man har den högsta förekomsten av just benskörhet. Men sist och inte minst, den allra viktiga saken som du bör veta om kalcium, det är att upptaget på cellnivå är det viktigaste. Och det kan du bara få om du har brutit ner det ordentligt så att det är en lättupptaglig form. Om du tar det i balans med andra näringsämnen. Jag har nämnt magnesium, D3, men det är även K2 och B-vitaminer. Allt det här behövs i balans för att du ska kunna ta upp kalcium på cellnivå. Och att det ska tillgodogöra hela din kropp, de inre organen och benstommen. Så om man lider av benskörhet, så kom ihåg, det är inte alltid bara kalcium som behöver ökas, utan det kanske är att vi mer ska titta på andra saker runt omkring. Vad är det som ökar upptaget och vad är det som minskar ditt upptag av kalcium? Och kom ihåg, för att få en stark benstomme behöver vi också kollagen. Och det ska jag prata om i en annan video. Så det var allt för idag. Hoppas du har en bra dag. Vi ses i nästa video. Tack och hej!